Jag har hört att du är påtänkt att bli partiledare. Så om du inte gör bort dig fullständigt nu, så är du inom kort Svea rikes statsminister. Det här fixar vi. Rent spel hela vägen ut. Och bästa kandidat vinna. Vad säger du om alla rykten som florerar? Jag vet mer än vad hon ville säga. Ja. Du vill ju inte bli någon statsministerfru, eller hur? Vad fan hände? Rätta in dig i ledet, David, annars.